45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Och vi har klart för startlopp 8. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det åttonde loppet. Galopp direkt för nummer 3 King Only The One. Galopp även för 5 Miles Goofy. Öppnade snabbast, gjorde 6 Heart of Courage. Diskvalificerad nummer 5, Milles Goofy, Joakim Lövgren. 6 Heart of Courage som har tagit hand om ledningen. Utvändigt finns 7 Majors Amore, där bakom nummer 9 Headrun. Hängandes en bit ner där nummer 14 Prima Kaiser, på innen 1 Peach. 500 meter, kilometer 17,0. Vi har haft ledarskifte, 7 Majors Amore har tagit över. Här kommer fram i andra spår nummer 9 Headrun. 9 Headrun som nu finns i ledningen med 1400 meter kvar till mål. Ute som första häst i andra spår nummer 1 Peach. Så då galopperar. Galopp för 1 Peach. Stället då första utvändigt 13 Senato. Andra utvändigt för nummer 10 Federer. Där finns sedan nummer 11 Draupner upp till 1000 meter på 14,5. 9 Headrun där framme drar undan några längder för de övriga där 7 Majors Amore har galopperat. Där finns sedan på innen nummer 2 Velicious Crowd One. Diskvalificerad nummer 7 Majors Amore, Conny Gustafsson. På innen 8 Wingate Henke, 3 King on the One. I andra spår finns även 12 Let It Be VP. Sist i andra spår nummer 15 Sahara Peyot. Upp till 1500 meter, kilometer den 14,5. För nummer 9 Headrun som leder några längder före 6 Heart of Courage som är 2. I tredje spår finns nu nummer 10 Federer, har med sig 11 Draupner, 12 Let It Be VP. Strax in i slutsvängen, 9 Headrun leder. 9 Headrun med många längder till nummer 6 Heart of Courage som är 2. Där finns i tredje nummer 10 Federer. Har bakom sig nummer 11 Draupner ut mellan hästar. Längden i nummer 2 Velicious Crowd One. Inför upplopp, klarledning just nu för 9 Headrun. 9 Headrun före nummer 6 Heart of Courage. Prova via 38 Wingate Henke. 9 Headrun närmar sig långt in, gör nummer 8 Wingate Henke. 9 Headrun 8 Wingate Henke som kommer upp ut sina sista biten. 8 Wingate Henke.
Resultat ifrån lopp 8. Här segrar nummer 8 Wingate Henke och André Eklund. Tvåa blev 9 Headrun, Gustav Johansson. Trea nummer 3 King Only The One, Dwight Peters. Ordningsföljd alltså 8-9-3. Wingate Henke som är uppförd av stallarna Forsell AB i Skara. Det är stall Wingate HB i Limmared som äger André Eklund, tränar och kör. Trodde du att han skulle ta 3 raka segrar när du fick in honom i träning? Nej, det kanske jag inte trodde. Det är en talangfull häst och alltid varit, men haft liksom moralen lite på fel ställe ibland. Men ja, nu har han fått 3 fina lopp här och det har stämt för honom och sådär. Så att ja, det är kul i alla fall att det gick åt det hållet. För oss som inte känner honom så bra som ni som tävlar och tränar med honom gör, blir ju lite så här. Moralen, säger du, då pratar vi alltså stridsmoralen till slut, att vilja vinna. Han har ju vunnit väldigt många lopp i sin karriär och en segerprocent på 33. Ja, nej, det är ju naturligtvis jättebra. Men ändå så många gånger när det har varit liksom upplagt för att han ska vinna så har han svikit. Och det har väl liksom handlat om att en gång tidigt i karriären, eller rätt så tidigt i karriären, så startade han och inte var riktigt frisk. Och efter det så har det väl varit lite si och så att han har velat ut sig. Så kan det vara med vissa hästar. Men nu, ja, så det blir lite miljöombyte och ja, som sagt så har vi kört 3 fina lopp med honom nu och förhoppningsvis bygga upp den mentala biten. För det är någonting man kan träna upp igen? Ja, på de allra flesta kan man nog det. Sen om ägare och tränare har tålamod att göra det, det är kanske inte alltid lika säkert, men som sagt, nu har det stämt väldigt bra för honom och vi fortsätter att köra så här. Hur kände du under vägen då? Nej, det var ju godnatt hela vägen nästan. Från start så hamnade jag rygg på Björns häst som galopperade, så att höll på att köra upp i vagn där och var nära att det blev galopp. Och sen, ja, då hamnade vi långt bak, invändigt, och jag kunde inte göra någonting. Men sen, ja, 400 kvar så gick de ut lite och det blev så samma, öppnade sig rakt fram. Och när jag tog ner honom på stretchen då så kände jag direkt att han svarade väldigt bra. Och även fast det var långt fram så kände jag tidigt att det kommer nog fan gå. Stort grattis! Tackar! André Eklund har andra seger inom V64. Han vinner här. Vinge!